De som är i helvetet vet inte vad som sker här på jorden. I alla fall inte det vi har fått reda på ifrån Bibeln. För den rika mannen, när det står om den rika mannen och Lazarus som Jesus berättade, som inte är en liknelse, som sådana helvetes förnekare vill påstå att helvetet inte är för evigt, det vill säga att det inte är ett helvete. För att brinner man bara upp och försvinner så är det inget helvete. Men i alla fall, där får vi läsa om att den rika mannen säger till fader Abraham, snälla skicka folk liksom på jorden till mina bröder så att inte de kommer till detta plågorum. Och fader Abraham sa liksom att de har profeterna och så vidare att lyssna till. Och det kan Satan och hans demoner tortera folk för fullt i helvetet. Så att och Satan är här på jorden. Han är lögnens fader, men han kan tala sanning också. Så att det skulle inte förvåna mig om vissa får veta saker här som sker här på jorden också, som är i helvetet. Men i alla fall, det kan vi inte vara säkra på i alla fall. Men en sak jag vet är att de som är i himlen vet, har en inblick vad som sker här på jorden just nu. För att jag har fått reda på det när det gäller min egna mamma till exempel. Jag har fått, till exempel i en dröm fick jag se ett nyckelhål. Och min mamma sa en sak till mig i drömmen. Och jag sa en sak till min mamma. Och nyckelhålet vet jag representerar att hon ser lite. Eftersom hon är i himlen med Jesus så får hon veta. Sen hur mycket eller lite vet jag inte. Men de i himlen vet vad som pågår här på jorden mer eller mindre. I alla fall för sina anhöriga och så. Medan de i helvetet vet ingenting. Eller så kanske vissa gör det. Det vet jag inte. Men jag ville bara ta upp detta. Ha det bra. Hej.